så hade internet redan sett det. Ni måste förstå det, att min familj, vi alla är stora på sociala medier. Finns det någonting så finns det på sociala medier. Ni, alltså alla som säger så här, ja men vi har sett dem i Köpenhamn, posta bilderna, för jag är 110% säker på att det inte finns en enda bild, för att det har inte hänt. Jag kommer alltid köra mitt egna race på sin sida. När Jocke väljer, säger åt någon att avfölja, då springer Jacke som en kanin. Jacke håller knappt på med sociala medier längre. Men så här kommer det alltid vara. Jag kommer alltid vara lite harv. Motbevisat mig. Hejo. Han påstår att han får någon. Men du vet vad vi får göra. Vet vad vi får göra. Vi gör som förut. Det är dags att kriga på internet nu igen. Döljer ni, jag har sjukt mycket jävla inspelningar på alla också. Så vi får köra så. Eftersom ni vänder mig i ryggen hela tiden och låter mig vara, så får jag göra samma sak mot er. Bara så ni vet om det nu. Ja, du mår ju inte bra. Bara så ni vet om det nu. Ja, du tror efter allt man har ställt upp för dig att någon kommer lyssna på dig i ditt liv någonsin igen. Ja. Och vad är det för frisk människa som åker med folk på resor och sitter och spelar in? Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Hoppas allt är superbra med er. Som ni kanske kan se så är det väldigt många nya på kanalen. Det är också väldigt många nya på Instagram. Så jag tänker att idag ska vi göra en old fashion Q&A. Där ni ställer frågorna och jag kommer med svaren. Så jag gick ut på Instagram story. Och som sagt, om ni inte följer mig på Instagram och vill kunna vara med och delta och ställa frågor i framtiden, eller bara vill ha snabbare uppdateringar, så kan ni alltid följa mig på Instagram @PontusBjorlund. Finns även länk i beskrivningen. Så följ mig på Instagram om ni inte redan gör det. Som sagt, det är väldigt många nya på kanalen, så jag tänker att ni ska få lära känna mig lite mer idag. Men jag ser också att det är väldigt många som faktiskt tittar på mina senaste videor som ännu inte prenumererar. Så är det så att du inte prenumererar på kanalen, så frihet är att göra det också. Det kostar absolut ingenting. Och är det så att ni inte gillar det jag gör om sig 5 videos, så kan jag alltid avprenumerera. Men ge åtminstone en chans genom att prenumerera på kanalen. Som sagt, jag gick ut på story och bad er ställa lite frågor, och du har dröst in med en jävla massa frågor. Så jag tänker att vi ska gå igenom dem idag. Som sagt, jag kommer inte kunna ta alla frågor, men jag ser också att väldigt många frågor handlar om samma sak. Jag hade hoppats på kanske mycket frågor skulle handla om mig, men det handlar väl mer om vad jag tycker och tänker om det senaste dramat som har varit. Som sagt, det är ett par hundra frågor. Men jag tänker att jag ska försöka gå igenom så många jag kan och försöka gå igenom så många olika frågor som möjligt, så att allt handlar om samma sak. Men vi börjar uppifrån och ner helt enkelt. Och är det så att din fråga inte kommer med, så kan ni alltid ställa den i kommentarsfältet istället, så kanske jag kan svara på den under videon. Vi börjar med att bara gå igenom de här personerna som inte ställer någon fråga. För jag tänker att jag kan besvara dem också. Och kort och gott så är det väl så att det de säger är väl mer att jag inte borde lägga mig i det här dramat, eller att, ja, vi ska se om jag kan hitta någon av de frågorna. Här exempelvis har vi en person, och det är många som skriver liknande grejer. Men jag kan ta upp ett exempel. Då skriver någon så här: helt ärligt, jag diggar många av er, men tröttnar ni aldrig på dessa bråk? Ni är upp 30-40 år. Och jag har även fått många andra som skriver att jag borde inte lägga mig i det här dramat och så vidare. Det är liksom inga frågor, utan det är bara påståenden. Och det som förvirrar mig rätt mycket är att, nummer ett, det här är en Q&A. Jag har inte skrivit att man måste fråga saker som har med dramat att göra överhuvudtaget. Man får jättegärna ställa frågor som har med mig att göra, eftersom att här är min YouTube-kanal, det här är en Q&A där man ska ställa mig frågor. Istället så tar personer det här som att bara för att jag ska ha en Q&A så känner man att man måste prata om dramat. Eller att man måste säga att jag inte borde prata om dramat. Vilket är intressant. Och det är flera stycken som har skrivit liknande saker. Nummer två. Folk som tycker att det jag gör på YouTube och Instagram inte är bra. Då undrar jag, framförallt när det kommer till Instagram, så undrar jag så här: jag är privat på Instagram. Vilket innebär att du kan bara delta i den här frågeställningen om du följer mig på Instagram. Och om man då inte gillar det jag gör, varför följer man mig på Instagram, undrar jag då. Jag förstår inte det här gnällandet när jag ska försöka ha en Q&A. Ni har inte skrivit någonstans att det här är frågor som gäller dramat. Även om 90% av alla frågor gäller det här dramat just nu på grund av saker som har hänt, det är ganska förståeligt. Men jag svarar jättegärna på frågor som har med mig att göra också. Så jag vill bara säga det till alla de personer som alltid ska gnälla och inte ens komma med en fråga, utan man skickar något påstående istället. Liksom. Utan lämna plats till de som faktiskt har en genuin fråga istället, tycker jag. Men vi kan börja med den här. Vad heter dina tre barn? Mina tre barn heter Elise, Estelle och Elian.
Och Elise och Estelle är tvillingar. De är 6 år gamla och Elian är 1,5 år. Det är så här, det är väldigt mycket krippafrågor och jag kommer gå igenom dem. Men jag gör det lite mer mot slutet av videon för att jag ska se om jag kan hitta några frågor som inte har med det att göra också. Så att folk som kanske vill veta mer om mig får lite mer information om mig också. Vad har du för tips för att få följare om man vill satsa på YouTube? Ja, egentligen skulle jag säga så här att någon man ska lyssna på är ju Mr. Beast, för han är ju typ den som är experten när kommer till att växa på YouTube. Och hans bästa tips är att gör så många videos du bara kan i början. Så han säger alltid att gör 100 videos, försök att förbättra någonting för varje video. Vad den är, även om det är mikroförändring, försök att förbättra någonting för varje video i 100 videos. Efter det så kan man komma och prata och få ordentliga liksom tips och råd på hur man kan liksom förbättra eller växa och så vidare. Men det viktigaste är först och främst att man blir bekväm framför kameran, att man kanske blir liksom lite duktigare på redigering och sådär. För att det man gör egentligen är att man tävlar mot alla andra som släpper videos på YouTube, och det är ganska många, så det är väldigt mycket konkurrens. Så att bästa tipset är att försöka bli duktig på att skapa videos. För Mr. Beast, han säger alltid att han skiter ju i pengar och så vidare, för han skänker bort väldigt mycket pengar, utan det enda han vill är att göra så bra videos det bara går, så nära perfekt det bara går i princip. Och vilket egentligen, det går aldrig att få en video bli perfekt, men hans syfte med YouTube är att försöka varje gång göra en video så perfekt den bara går att bli. Vart ser du dig själv om 5 år? Om man bara kollar 5 år tillbaks så vart jag var då och jämfört med vart man är nu, så känns det som att jag har liksom aldrig velat sätta en limit senaste tiden, för att jag vet om att man kan nå så sjukt långt på så kort tid om man verkligen vågar tro på sig själv. Och jag är ju väldigt mycket för visualisering och law of attraction och mycket sådana saker, och jag har väl förhoppningar om att livet kommer rulla på. Jag jobbar fortfarande med media och film eller sådana saker, och förhoppningsvis så bor vi i ett hus då, skulle jag vilja säga. Jag skulle ha ett eget hus med en egen liksom egen tomt så att barnen kan leka där och kanske ha någon studsmatta eller vad som helst. Har du varit med i Biggest Loser? Yes, jag var med i Biggest Loser 2017. Det spelades in 2016 till januari 2017, men det sändes 2017. Det var säsong 7 tror jag. Där var jag med. Här är någon som skriver: har du planer på att göra video tillsammans med Simon? Och Simon är alltså, vad är problemet? Jag älskar Simon. Jag tycker han är asduktig. Han är skitrolig. Han är jättesnäll. Och jag gör jättegärna fler videos med honom. Jag har gjort en del videos med honom på min YouTube-kanal och på hans YouTube-kanal. Och jag gillar han som kreatör. Jag tycker han är skitduktig och han blir bättre och bättre för varje video han gör. Så jag vill jättegärna göra fler videos med Simon. Eller aka vad är problemet, som han heter på YouTube och TikTok. För att lära känna dig, berätta om tiden innan YouTube. Jag kan säga så här, jag är en person som alltid hållit på med musik ända sedan jag var liten. Och innan YouTube blev en grej för mig så har väl jag satsat på att försöka bli en musiker. Jag började med att jag spelade trummor från att jag var 11 år tills jag gick ut gymnasiet. Därefter så började jag falla in lite för hiphop och rapmusik och började rappa. Men det är en jävligt svår bransch. Det är en jävligt svår bransch, och samma sak där, alltså... Det finns mycket konkurrens och det finns många som är så jäkla mycket duktigare än vad jag är som ännu inte har slagit igenom. Så att det är som sagt svårt om man inte har kontakter eller om man inte är extremt talangfull. Och jag jobbade, innan jag jobbade med YouTube så jobbade jag, har jobbat om allt möjligt skit. Men mitt första jobb var att dela ut reklam. Sen har jag jobbat som fältsäljare, vilket är med att man knackar dörr. Och så sålde jag tv-abonnemang för Viasat. Jag har jobbat som städare en kort period för bemanning. Och sen så 2012 så utbildade jag mig faktiskt, efter gymnasiet så utbildade jag mig till svetsare i 1,5 år. Och efter den utbildningen så började jag jobba som svetsare. Jag jobbade som svetsare ungefär 5-6 år där någonstans. Och ungefär 5 år. Och sen så började jag, sen tröttnade jag på det och sen så började jag jobba på ett internet- och mobilföretag som support, där jag då hjälpte folk att få igång sitt internet som slutade fungera exempelvis. Och sådana saker. Eller hjälpte till och med hemtelefoni eller ja, och även tv-kanaler och sånt. Så då ringde man in till mig och där jobbade jag i 2 år, lite mer.
två lite mer, skulle säga 2,5 år ungefär. Och sen så slog YouTube igenom och då kunde jag leva på det. Så jag har kunnat leva på YouTube sen 2020. Ungefär i, vad kan det vara? Jag slog igenom med YouTube ordentligt kanske i maj 2020. I augusti 2020 så kunde jag gå över och jobba med YouTube på heltid. Och så har jag jobbat med YouTube sen dess. Det var lite kortfattat. Gillar du ananas på pizza? Nej, absolut inte. Varför är du så seriös i dina videos? Jag är oftast seriös när det handlar om ett seriöst ämne. Jag gillar ibland att vara jävligt oseriös också. Det kan man nog se beroende på vad det är för typ av video. Exempelvis när jag gör vissa Bumbi-videos. Eller när jag gör videos om reklamationsrebellen och så vidare. Då kan jag vara ganska oseriös och klippa lite oseriöst. Och liksom så här, klippa in att jag gjort någon låt med typ Olof Gustafssons röst. Eller sådana saker liksom. För det, jag vill ju gärna göra lite roliga grejer också. Men jag märker också att jag är inte någon komiker på det här sättet. Det är inte så att jag satsar på att ställa mig och göra stand-up eller något. Utan jag försöker ibland vara lite så här, alltså jag försöker vara mig själv ibland, och då är jag lite så här, jag kan vara lite tramsig och lite larvig och så där off cam. Så ibland så kan det synas igenom i de videos, som till exempel de reklamationsrebellen videoserna eller Emily Bumbi videoserna eller ibland Pontus Rasmussons videos och sånt också, när jag bara driver liksom. Men när jag pratar om seriösa ämnen så känner inte jag att jag vill sitta där och vara löjlig eller liksom inte ta det på allvar, utan när det är allvarliga ämnen så då vill jag liksom att det ska vara på allvar liksom. Okej, nu är det svårt att hitta frågor som inte har ett skit med det här dramat att göra. Så jag tänker att vi går väl igenom det som de flesta vill veta om allt det här. Och mycket frågor är ju upprepande, så jag kommer gå igenom några stycken och svara på dem, så tror jag att de flesta frågor kommer att bli besvarade. Men fråga nummer ett är om, är Krippa och Linnea tillsammans igen? Svaret är ja, det är de. Tycker du att Julia har rätt i det hon säger? Ja, det tycker jag. Varför har de börjat träffas igen? Jag vet inte. Det kan bara de svara på. Vad tycker du om Krippa? Jag tycker att han har varit väldigt respektlös, personlighetsförändrad, och jag är väldigt, väldigt besviken. Är du och Krippa fortsatt vänner? Nej. Och det är inte för att jag har sagt till honom att jag inte har någon kontakt med honom överhuvudtaget, utan det är för att när han bestämde sig för att gå tillbaka till henne så bestämde han sig också, utan att vi hade sagt någonting, så hade han då börjat skicka meddelanden till Jocke bland annat, och lägger all skuld på mig och allt som är dåligt i deras förhållande och vad som har hänt dem och hur deras liv ser ut är mitt fel. Det var en massa hot också, men det var inte direkt till mig, men han hotade mig via liksom andra personer. Han vågar liksom inte komma direkt till mig. Han har så att han kan skriva till mig i DM. Han är inte blockad någonstans överhuvudtaget. Vi bor i samma stad, vi bor inte långt ifrån varandra, vi bor 5 minuter från varandra. Han hade kunnat komma och prata med mig, sagt de här sakerna i mitt face eller direkt i min DM, men istället så har han hotat mig via andra personer, vilket gör att jag förstår då ganska direkt att okej, här finns liksom ingen vänskap längre, utan han bestämde sig för att kasta oss mer eller mindre också när han bestämde sig för att gå tillbaka, för han visste om att vi skulle bli väldigt besvikna på honom, så att det är kanske en försvarsmekanism eller någonting, men han började i alla fall hota med att starta krig med mig och med Jocke på internet. Men du vet vad vi får göra. Du mår ju inte bra. Alltså, ja, du tror efter allt man har ställt upp för dig att någon kommer lyssna på dig i ditt liv någonsin igen. Ja, det kommer. Och vad är det för frisk människa som åker med folk på resor och sitter och spelar in? Har hotat med att skada Chloe? Nej, det tror jag faktiskt inte. För så som läget ser ut nu, vi får ju se väldigt mycket och vi är väldigt, väldigt informerade i hur allting ser ut och vad som händer. Och ja, nej, jag tror inte han är hotad överhuvudtaget. Och det hon kan släppa om honom har hon redan släppt om honom. Så att, och det han har släppt om henne,
liksom, eller han kunde släppa om henne, då har han släppt om henne. Han har sagt massa saker i sin egen YouTube-video, på sin egen YouTube-kanal. Han har sagt att hennes pappa är en rasist, en riktigt rå rasist. Han gick ut och sa att Linnea säger att alla låtar som Antoine har gjort handlar om henne, att hon skulle ha sagt det här. De har skämt ut varandra och självklart har de fått hjälp av oss också. Linnea fick ju hjälp av sina vänner till en början, som i sin tur förstod då att det kanske inte var så bra att ställa sig bakom en person som ljuger så mycket. Så de bestämde sig för att berätta vad de faktiskt har sett. Krippa, vi har ju fått höra hans version väldigt många gånger. Vi har också sett att det han säger kan han backa upp på väldigt många sätt. Men han väljer ändå att gå tillbaka till henne. Hon väljer att gå tillbaka till honom. Så att där känner jag att nu är han vuxen. Han har fått så många chanser. Nu är jag övertygad om att han är inte hotad på något sätt. För förra gången han drog till Barcelona, så kan man ändå tänka sig, okej, han var orolig för att hon skulle släppa någon video med massa påhittade bevis eller vinklade grejer eller ljudinspelningar eller vad det nu än kan vara. Så man kanske förstår att han var rädd då. Nu finns det ingenting han kan vara rädd för. Men ändå väljer han att ta in den här personen i sitt hem där han har sin dotter. Vad tycker du om att de träffas än? Jag lägger mig egentligen inte i ett skit i om de två träffas och vad de vill göra med varandra. Om de vill slå ihjäl varandra, gör det. Om han vill sitta i häktet en gång till, gör det. Sitt där. Och samma sak med henne också. Däremot så är det så att Linnea är ju misstänkt för två brott som har med Chloe att göra. Så att vi har ju varit väldigt tydliga med att vi kommer aldrig någonsin acceptera att Linnea är i närheten av Chloe. Och när vi då fick reda på att han har varit där, så självklart så blev vi väldigt arga, upprörda och vi gjorde helt enkelt vad vi var tvungna att göra för att lösa den situationen. Kommer du att kunna bli vän med Krippa igen? Jag kan inte se det just nu, nej. Det kan jag inte göra. Kommer du någonsin lita på honom igen? Vet du varför han gör så här? Nej, tyvärr. Jag kan inte lita på han, och det kan inte ni heller göra, med tanke på att han sitter just nu och ljuger er allihopa rakt upp i ansiktet. Han har ju bland annat vloggat där man då ser henne, det speglar sig i fönstret där hon sitter. Han säger att det inte är hon i kommentarsfält. Han kommenterar och svarar liksom på folk i kommentarsfältet och skriver så här. Någon skriver, är du med Linnea? Och han skriver, nej, Alicia heter hon. Hon hjälper till här hemma. Jag kan säga så här, gubben. Jag kan förklara. För det första, vad heter det? Julia fick bo här en vecka för problem med socialen och lite sådana saker. Och nu har det gått en vecka och jag vill inte ha henne längre. Så att hon fick åka hem helt enkelt, för jag vill inte ha ett förhållande med henne. Vad händer när en människa hamnar i ett desperat läge när de fattar att det är helt kört? Jo, man börjar sprida falska jävla pissiga rykten. Jag har funnits i den här världen så många år. Jag gör exakt vad jag vill. Den här tjejen som är hos mig, hon är meningen att hon ska bli anställd och ta hand om Chloe lite för att jag ska kunna fokusera på att jobba så länge inte hon har en förskoleplats. Det är inte Linnea. Jag tror inte att Linneas familj hade uppskattat om hon hade varit i min lägenhet heller. Och sen är det så här att människor får givetvis tro på vissa saker. Anledningen till att Anjo, Jocke och Jacka avföljt mig är på grund av att någon har spridit ett rykte om att jag och Linnea skulle varit tillsammans i Köpenhamn. Man skulle ha sett oss hångla. Var är bilderna? Man står ju knappast och tittar på ett av Sveriges mest omtalade par utan att ta en bild. Droppa fram en fucking bild så kan vi prata sen. Jo, men absolut, absolut. Så här, jag hoppas att det stämmer. Jag hoppas inte du sitter och bullshittar liksom, för att det kommer bara bita dig i arslet sen. Så här, du har en karriär, en jättepositiv karriär som går uppåt just nu. Du bara stormar igenom sociala medier. Och det är jättekul, och för någon som har sett det sen way back, sen start av Bröderna Berg, så glädjer det mig. Problemet blir bara att skulle du vara så, för man vet ju inte, du drog ändå till Barcelona med Linnea, man vet ju inte vart du står på riktigt. Och det låter ju konstigt att de skulle avfölja dig baserat på ett rykte, det känns ju väldigt, de måste ju ha fått se någonting i alla fall. Jag kan säga så här, hade de sett någonting så hade internet redan sett det. Ni måste förstå det, att min familj, vi alla är stora på sociala medier. Finns det någonting så finns det på sociala medier. Alltså alla som säger så här, ja, men vi har sett dem i Köpenhamn, posta bilderna, för jag är 110% säker på att det inte finns en enda bild, för att det har inte hänt. Jag kommer alltid köra mitt egna race. Vad jag gör i framtiden eller om 5 år, det är upp till mig. Sen är det så här att alla får ställa sig på sin sida. När Jocke väljer, säger åt någon att avfölja, då springer Jacke som en kanin. Jacke håller knappt på med sociala medier längre. Men så här kommer det alltid vara. Jag kommer alltid vara lite halvvägen. Men som sagt, posta bilderna så har ni motbevisat mig. Hejo! Han påstår att han fått någon form av
assistent eller något som ska jobba för honom, och det stämmer inte alls överhuvudtaget. Det är den Linnea ni ser i fönstret. Det är ju en grej, och sen så lägger han även ut det här på sin story. Han lägger ut bild på när han ska käka frukost och skriver han: god morgon hjärta, jag ser att det är full rulle på internet igen. Jag bor själv, Julia är i Karlskoga och det är hon som dragit igång alla rykten. Nu ska jag äta och träna, sen ikväll är det stream. Och det stämmer inte heller. Nummer ett så är han inte själv, utan Linnea är i Norrköping just i detta nu, hemma i hans lägenhet. Vilket jag också kan tycka lite sådär, jag tycker inte synd om Linnea, men någonstans känner jag så här: hur jävla kul kan det vara att vara i en stad tillsammans med en kille där du vet om att om du vistas i den staden och folk ser dig så fattar alla att hon är här med honom. Vistas de tillsammans så fattar allihopa att de är med varandra. Vilket innebär att hon måste alltså sitta i en lägenhet med neddragna patienter dag in och dag ut. Inte ens få liksom solljus in i lägenheten. För att om man åker förbi Krippas lägenhet så ser man att allt är neddraget. Och så har det varit nu ett par dagar under tiden hon har varit här. För man inte ska kunna titta in i lägenheten eftersom han bor ju längst ner. Om Krippa nu inte hade något att dölja exempelvis så skulle han kunna dra upp gardinerna. Så att folk kan se att det inte är någon annan än han där inne. Men det kan han ju absolut inte göra. Det kan tycka lite synd om henne, men ändå förtjänar hon det. För hon har ju valt det själv. Nej, att hon sitter ju instängd i en lägenhet. Hon kan ju inte gå ut. För då kommer hon bli fotad av folk. Vilket jag kan tycka är lite tragiskt. Men det är tyvärr så läget ser ut. Och hade de bara sagt öppet och ärligt: ja, hon är hemma hos mig. Ja, vi är tillsammans igen. Då kan de gå ut och gå på stan och göra vad fan de vill. För att de har redan gått ut med att det är så här. Men de väljer istället att sitta och säga att Julia är i Karlskoga och att det är hon som har dragit igång alla rykten. Inget av det stämmer överhuvudtaget. Julia har inte dragit igång något rykte, utan det här börjar egentligen med att Krippa själv var så slarvig som la upp en vlogg där Linnea syns i fönstret. Man ser hennes väska i videon och så vidare. Det som är värst med allt det här egentligen, det är ju inte bara att hon är där, utan det är att hon har varit där när Chloe har varit där och hur de ljuger om det i efterhand och hur hon måste... För Krippa kan ju gå och träna på gymmet och allt möjligt. Han går ju ut och handlar och går och tränar och gör allt han känner för att han kan ju vistas i Norrköping hur mycket han vill. Linnea kan ju inte göra det på samma sätt. Så att då måste ju hon sitta instängd i den här lilla lägenheten hela dagarna bara för att vara med honom och för att han ska kunna vara med henne. Vilket är tragiskt. Dra upp patienterna som får in lite solljus, ta med henne ut på en promenad, gå lite och var bara öppen och ärlig med att ni är med varandra igen. Grejen är varför han inte är ärlig med det är för att det finns ingenting som betyder så mycket för honom som hans YouTube-karriär. Det är det som är det största problemet egentligen, för att hans egen dotter betyder mindre än hans YouTube-karriär. Linneas frihet, eller man ska säga, att kunna röra sig fritt betyder mindre för honom än hans YouTube-karriär. För han vet om att han kan inte gå ut med att han är ihop med Linnea, för då kommer alla bli besvikna med honom, kanske avfölja honom och så vidare. Så att nummer ett på listan för honom, det är hans YouTube-karriär, hans YouTube-kanal, hans inkomster. Twitch-inkomster, Memo-inkomster, YouTube-inkomster, allt det här är hans nummer ett. Nummer två kommer Linnea då, som han vill vara med, eftersom att han kan ju tänka sig ge upp allt annat i princip förutom sin YouTube-karriär, för annars hade han varit öppen och ärlig med att han var med henne. Men han kan ge upp sitt liv med sin dotter, sina vänner, sin familj, allt för Linnea. Och vad som kommer efter det, det vet jag inte, men i alla fall, prio ett YouTube, prio två Linnea. Stöttar du Krippa i hans val med Linnea? Nej, alltså jag bryr mig inte, helt ärligt. Jag bryr mig bara om Chloe. Och så länge inte hon är där närheten av Linnea så skiter jag fullständigt i vad de gör faktiskt. Många som skriver också: hur vet ni att de är med varandra? Jocke bor ju bara några våningar över, nummer ett. Nummer två, vi har vetat om att det har varit neddraget under en längre tid. Vi har också varit så att Julia bodde ju där innan hon blev utslängd. Hon blev utslängd av Krippa. Egentligen helt utan anledning från början. Men sen förstod att anledningen var för att han ville att Linnea skulle kunna flytta in dem. Han kastade ut Julia ut på gatan. Behöll Chloe. Och bad då Julia att flytta hem till Karlskoga. Till sin mamma. Och sen tog han dit Linnea. Och som var då Linnea och Chloe och Krippa där. Vi fick ju reda på det här via att Julia egentligen hade pratat i telefon med Krippa.
Så det var inte Julia som startade något rykte, utan däremot så hade hon pratat i telefon med Krippa, där hon då kan höra att liksom Linnea är i bakgrunden. Hon ställer frågor till honom som han vet att han inte kan svara på ifall Linnea hör. Och sättet att han svarar på, eller sättet att han bara klickar när det blir obekvämt och sånt, det visar ett ganska stort tecken på att Linnea var där. Så att efter den misstanken så gjorde faktiskt vi som så att jag och Jocke, vi ställde oss utanför lägenheten och väntade helt enkelt för att se om det var så att de skulle komma ut. Och sådär, vi visste också att Chloe var där inne. Vi ville försäkra oss om att Chloe inte var där inne tillsammans med Linnea. Det är också så att Jocke står på Krippas lägenhet, så att Jocke har ju liksom full makt att bestämma om Krippa ska få vara där eller inte vara där. Jocke kan knäppa med fingrarna så blir Krippa utskickad samma dag. Men Jockes krav på Krippa var ju att du får bo här, jag står på ditt kontrakt, jag hjälper dig med allt du behöver hjälp med, men enda kravet är att du inte tar hit Linnea. Sen om han åker utomlands och träffar henne någon annanstans och gör vad han vill göra själv utan Chloe eller någonting, fine, gör det. Men hans krav var i den här lägenheten som jag bestämmer över, Joakim Lundell då, inte jag. Kravet var till Krippa att den här lägenheten får Linnea inte vistas i. Det är kravet jag har. Och de kom ju överens om det där muntligt, och sen så när vi misstänkte att de var där så ville vi kolla för de var där, och så vi väntade utanför hans lägenhet och vi satt där i ett par timmar utanför. Han satt i sin bil, jag satt i min bil från olika håll, för att det finns två olika ingångar, man kan gå in och man kan gå ut. Och så väntade vi, och sen så såg vi att han la upp på sin Instagram story att han skulle gå och träna, och då tänkte jag, okej, han har ju Chloe, det vet du ju, men ska de åka då alla tre och träna, eller ska han åka själv och träna? För åker han själv och tränar, då tänkte jag, okej, då vet vi att Linnea är där, för att vem annars tar hand om Chloe? Åker de alla tre och tränar, då skulle vi ju se det i så fall. Vi ville försäkra oss om ifall han var där eller inte. Sen så ser vi då att Krippa går och tränar och tar med sig Chloe. Så att han och Chloe åker till gymmet. Och när de är iväg på gymmet, då passar vi på. Eftersom att Jocke har möjlighet att kunna gå in i lägenheten, så pratar vi med hyresvärden och de var där på någon minut och släppte in oss. Och då gick vi in i lägenheten. Eftersom att det är Jocke som står på lägenheten, så får han göra precis vad han vill. Och han bjuder in vem han vill, och han bjöd in med mig och Lisen, min fru. Vi gick in i lägenheten och där inne ser vi då Linnea i hans kläder, i hans säng. Och bredvid henne så ligger även Chloes padda. Vi hade ju sett Chloe lämna lägenheten bara någon minut innan vi klev in i lägenheten. Och eftersom att vi hade suttit utanför och väntat flera timmar innan, och varken sett dem gå in eller gå ut, så vet vi om att de har varit där inne i flera timmar minst. Och troligtvis då, som vi misstänkte, som hade varit där redan sedan dagen innan, kanske två dagar innan. Så att de har ju sovit med varandra, varit med varandra. Det handlade om egentligen var att vi ville kontakta socialen om det var som så att Krippa hade brutit det här löftet, eftersom att Linnea är ju misstänkt för två brott mot Chloe. Så hade vi varnat honom att vi kommer göra allt i vår makt för Chloes skull. Då ringde vi såklart ganska snabbt till socialen och sa att personen som är misstänkt för brott mot Chloe befinner sig i samma lägenhet som Chloe har befunnit sig där nu ett bra tag. Och då så kände väl även de, för även de hade ju haft som krav från socialen till Krippa och Julia att Linnea får inte vara i närheten av Chloe. Och det bröts ju både med Jocke som hade kommit överens med lägenheten, men det bröts också med socialen som har haft ett upplägg att det är ett krav de har. Så därefter så liksom bestämde vi oss för att ta tag i det här och se tills att Chloe kommer därifrån. Och då valde vi att filma när vi var inne i lägenheten. Jag filmade från att jag klev in i lägenheten ända tills jag igen klev ut ur lägenheten. Jag filmade Linnea, absolut, det gjorde jag. Jocke filmade också Linnea. Vi filmade runt i lägenheten, kollade om det var någon mer där. Det var bara Linnea där, ingen annan var där. Och det här var främst för att våra ord kanske inte räcker till när vi pratar med exempelvis socialen eller vad det nu än kan vara. Om vi bara säger att det är så kan ju de säga att vi vet ju inte om ni talar sanning. Och det visas också sen när Jocke pratade med Krippa i telefon, vilket jag också har video på, då säger ju Krippa själv, när Jocke säger, du kan inte ta dit en person som är misstänkt för brott mot ditt eget barn. Det här säger Jocke, jag har det på mobilen i film, i 15 minuter, 20 minuters samtal, där då Krippa säger att, men vet du vad? Ni har inga bevis. Och sen om ni har stått och väntat, det finns inga bevis ändå, det spelar ingen roll. Hon är
är ju under misstanke för barnfridsbrott och barnmisshandel, vilket är en öppen utredning och förundersökning, vilket du vet om. Jag får fortfarande dra dit henne om jag vill. Inte runt din dotter, förstår du väl, när hon är anmäld för barnfridsbrott och barnmisshandel av ditt barn. Ta inte henne i närheten av Chloe. Det var det sista jag sa till dig. För då kommer du skaffa dig en fiende för livet med Julia. Och vad gjorde du? Helt tvärtom. Och sen ska du sitta och skylla på oss andra. Du har ju suttit häktad på grund av den här tjejen. Du lovade socialförvaltningen att du och Julia skulle bo ihop under en period nu. Det var inte en vecka, för jag själv pratat med SOS idag för att de ringde till mig. Ja. Vad gör du istället? Du kastar ut henne och säger att hon inte får hämta Chloe, tar in Linnea i lägenheten och sen gör du det själv till ett offer att alla är hemska emot dig. Ja, men jag vill väl ha min dotter också. Varför ska hon vara henne hela tiden? Men vill du vara med Linnea så får ju du vara med henne utan Chloe när det pågår en utredning om barnfridsbrott och barnmisshandel. Vill du träffa Linnea så får ju du göra det utan Chloe. Vi kan ju ha den här diskussionen i evigheter. Nej, men det finns ingen diskussion. Vill du vara med Linnea, var det. Men blanda inte in ett barn i den pågående utredning om grova brott emot barnet. Du lovade mig och svor på Chloes liv. Om jag fixade den här lägenheten, stod på kontraktet, så skulle Linnea aldrig vara där. Men hon har varit där ett dygn. Ja, men det spelar väl ingen roll om du har lovat mig det. Ja, men det slutar bara. Hon var inte så komisk. Hon har inte svarit i lägenheten. Du har fått en film på när Linnea ligger på soffa. Chloe inte är närvarande i lägenheten. Jag kan visa övervakningsband på när vi är på ett fucking gym. Jo, men innan du åkte till gymmet så var väl du och Chloe där. Hon kom idag. Hon har varit där ett dygn. Hon har varit där ett dygn. Hon kom idag. Du. Shoot. Nej. Hon har inte träffat Chloe. Ni har ingenting på att hon har varit i närheten av Chloe. Men hur kom hon in i lägenheten då, eftersom jag har stått utanför sen 10.00? Jag har gett henne nyckeln. Jo, men hon har inte gått in sen 10.00, så då kom hon ju innan 10.00. Ja, hon kom i morse. Ja, nyss sa du ju. Då har ju hon varit med Chloe sen 10.00 till nej, du åkte. Nej, det har hon inte. Nej. Men du åkte ju till gymmet. Jag såg ju när du åkte till gymmet. Du gick förbi mig då, vet du? Ja, jag vet det. Ja. Du gick förbi mig, Jonna och Anjo. Ja, och sen när jag stått och väntat. Det finns inga bevis ändå, det spelar ingen roll. Ni kan inte bevisa det. Vad pratar du om? Vi var ju där inne. Han bara, ja. Men jag har filmbevis, jag har övervakningskameror som bevisar att jag var på gymmet med Chloe då. Så ni kan inte bevisa att Chloe har varit i lägenheten samtidigt som Linnea. Och vi bara, ja, men vi har ju varit där inne och sett att hon var där inne. Han bara, ja, men hon kom när jag var på gymmet. Jag bara, hur då? Hon har egen nyckel. Så han började hitta på massa lögner. Och alla de här lögnerna har jag också självklart inspelat. För att jag är inte dum i huvudet. Och då säger vi så här, men det är konstigt med tanke på att vi kunde ju filma dig. När du gick ut ifrån lägenheten. Och sen kunde vi filma in i lägenheten bara någon minut senare när Linnea är där inne. Har hon teleporterat sig eller hur fan har det gått till? Så han har inte riktigt tänkt att vi ligger alltid 5 steg före honom. Och det här gör ju inte vi för att vara elaka mot honom på något sätt. Utan det här gör vi för att han är oärlig med oss. Han är oärlig mot mamman till hans barn. Och han även utsätter ju sin egen barn för risk. Med tanke på att hon befinner sig i den miljön hon absolut inte fick befinna sig i. Och även under tiden som Krippa pratar med Jocke i telefon, vilket jag också har video på nu, så sitter han och skriker extremt vidriga ord till Jocke om Julia. Och så hör man då hur Chloe återupprepar det här vidriga ordet som Krippa säger om Julia till Jocke. Och då kokar det i mitt blod, kan jag säga. Och Jocke sa då direkt till han i telefon, och som sagt allt det här finns i min mobil. Då sa han direkt, du kan ju för fan inte sitta och svära på det där sättet framför Chloe. Har du tappat det helt, säger han. Du kan inte sitta och skrika fitt Julia framför Chloe så hon upprepar vad hon säger, förstår du väl? Har du tappat varenda jävla... Säger du som står på en brottsplats och går in och filmar i min lägenhet, är jävla... Det är min lägenhet. Så det är så det ligger till egentligen. Mycket av de här frågorna handlar om det här. Vad vi vet, vad vi inte vet. Och det är så det ligger till. Vi har allting på film. Vill han fortsätta ljuga så får han väl göra det.
Men jag känner inte att det finns något behov av mig att släppa de här videorna överhuvudtaget, utan de finns där. Jag har dem, Jocke har dem. Jag vill inte behöva släppa någonting sånt. Så att det bästa är väl egentligen bara att Krippa slutar ljuga för sina följare. För att det jag har lärt mig på min resa på YouTube är att man kan göra jävligt mycket, man kan göra jävligt många snedsteg på YouTube och kontroversiella grejer och uttrycka sig illa och även bli förlåten för det. Men någonting som jag har märkt har varit väldigt, väldigt svårt att bli förlåten för, och det kan vi se exempelvis på Lokal och många andra kreatörer på YouTube tidigare, är att ljuga är något av det värsta man kan göra på YouTube. Dina följare litar oftast på dig väldigt mycket. Jag vet att mina följare litar väldigt mycket på mig. Men även om mitt ord väger mycket, så skulle jag ändå aldrig säga saker om inte jag kunde backa upp det på något sätt. Och självklart så kan jag backa upp det här. Allt finns inte bara här, utan även i min dator. Och även i länkar som finns liksom runt omkring, så att det inte kan försvinna någonstans. Eller att om någon skulle få för sig att råna mig på min telefon eller vad nu än kan vara, så spelar det ingen roll, för att jag har det säkrat liksom. Så ligger det till. Det är sanningen. Och skulle det vara som så att han fortsätter gå ut och ljuga eller hitta på saker eller hota mig eller försöka starta krig, för han har också sagt... Och allt det här har jag också inspelat. Han sagt att han ska starta ett krig mot mig och Jocke, så som han gjorde 2017 eller 16 eller vad fan det var. Vill han hoppa på mig eller göra någon video som mig? Eller... Tydligen ska också Linnea ha en massa ljudinspelningar på Jocke och Jonna också från deras resor. Dolda ljudinspelningar. Vilket, det säger så mycket. Nu tror inte jag att det är sant, men om det vore så... Bara att Linnea säger det till honom, så han säger det till Jocke, bara det är ju vidare. För det visar också bara vilken typ av människa hon är. Blir medbjuden liksom på gratis resor, får bo gratis i olika mansions och så vidare. Blir bjuden på alla liksom aktiviteter och så vidare. Och så sitter man där som Jos gjorde och smyginspelar de personerna som har bjudit med på allt det här. Innan så säger hon att hon spelade in Krippa för att liksom... Hon var ju en utsatt person som fick stryk och så vidare. Och det enda sättet att bevisa för polisen var att spela in. Nej, hon spelade aldrig in för polisen. Hon spelade in för er. För att kunna bygga en karriär på det här sen. Varför skulle hon vilja spela in helt jävla vanliga random samtal med Jocke och Jonna vid köksbordet? Varför? Vad har de gjort henne? Förutom att bjuda henne på alla saker. Förstår du? Jag menar, så att bara det säger rätt mycket om hur hon är som människa, och han vet om att hon är så som människa, och ändå vill han fortfarande vara med henne. Så att där har han beslutat sig för att ta det beslutet själv. Han har nu inte sin dotter längre, eftersom att hon får inte vara i närheten av Linnea. Så han har ju också visat sina prioriteringar någonstans. Och det första han gjorde var ju egentligen börja hota oss med att han skulle sänka oss, sänka våra YouTube-kanaler och våra karriärer och bla bla bla. Han skulle exposa Jocke för allt han var och så vidare. Och jag vet inte vad han hittar på, massa skit, men jag vet inte riktigt vad han har att komma med. Och egentligen så här, hans ord betyder inte ett skit, nummer ett. Med tanke på hur mycket han redan har ljugit för er allihopa som ser det här. Så hans ord betyder jack shit. Så då måste han komma med något konkret bevis om han ska påstå saker och ting om exempelvis mig eller Joakim Lindell eller vem det nu än kan vara, om Julia eller whatever. Då måste han komma med konkreta bevis. Och det skulle vara väldigt spännande att vara ljudinspelningar som Linnea har gjort när de har varit i Sypen eller Sälen eller vad som helst. Om de sitter och pratar om någonting eller drar ett fult skämt eller vad det nu än kan vara. Jag har ingen aning om vad det skulle kunna vara, men ja. Jag vet att vi har inte suttit och pratat om någonting speciellt kontroversiellt vid middagsbordet överhuvudtaget. På den resan som jag var med på i alla fall. Jag vet inte. Och Jocke var ju ganska tyst egentligen under resan. De flesta gånger han egentligen var pratglad, det var ju när de skulle göra videos. Annars satt ju både han och jag och var väldigt inne i vårt Lego. Jocke byggde ju liksom två rejäla Legon under de dagarna. Och det kan jag tänka, det tar ju ganska lång tid. Det var ganska många timmar han satt i tystnad och byggde Lego. Var det där hon spelade in? Han satt och byggde Lego. Han inte säger ett jävla knyst i princip. Ja, nej, som sagt, det är intressant. Men därför vet jag till 1 000 000% att Linnea har befunnit sig i lägenheten samtidigt som Chloe, att hon befinner sig i lägenheten just nu. Det är för att jag var där.
Jag var där inne i lägenheten tillsammans med Lisen och Jocke. Jag har två videoklipp från den lägenheten. Ett från min egen kamera och ett från Jockes kamera. Två olika vinklar, filmade exakt samtidigt. Jocke filmade bara Linnea, men jag valde att filma Linnea och alla andra rum också. Så att man kan inte tveka på vart det är någonstans. Jag filmar Chloes rum, hans vardagsrum, hans kök, hans gaming setup, hans hall och såklart hans sovrum där Linnea ligger i hans säng med hans kläder på sig. Både hans tröja och hans byxor. Det är svårt att prata bort det. Så kan jag säga. Men ja, jag hoppas helt enkelt att de är ärliga med er. Vi får väl se vad svaret blir. Men jag visar inte upp någonting här. Vi får se om han fortsätter ljuga eller försöker förneka det fram till döden. Så hoppas ni att ni har fått lite mer information om mig och att ni har fått svar på de 1000 frågor som ni har skickat in här på Instagram. Så hörs vi och ses i nästa video. Och glöm inte att prenumerera som sagt. För det är väldigt många som frågar också, ska du göra en video om det här? Ska du göra en video om det här? Vi får se. Vi får se vad som händer och om intresset är stort nog. Så kanske vi pratar om det igen. Men då vill jag i så fall att ni prenumererar på YouTube-kanalen. Ge mig någonting så får ni någonting tillbaks. Ha det så bra så hörs vi. Peace.